träffar hon den 3 år äldre Gary Goffin. You sure does appeal to me. You know we can get there easily. Tonight your mind completely. Come on baby, to the locomotion. Do it nice and easy, don't you do it so cold. I need a försöker och kämpar som väl de allra flesta gör. Men till slut så inser de att det är för sent. And it's too late, baby, now it's too late. Though we really did try to make it. De frågar, vad ska låten handla om? Han svarar, a natural woman. Kära Carol, tack ska du ha. Winter, spring.